allihopa! Idag så har jag tänkt att göra en haul. Först köpte jag de här notes. De här. Ja, men det är såna här typ. Som man sätter fast i typ bänken eller något så att man kan sätta fast väggar. På väggen eller något sånt. Det är svårt att klara. Men mina, eller jag och min tvilling. Vi går i samma klass så vi hade såna här. Fast de är snart slut så vi passade på att köpa nya. Och jag tog ju för en blå. Sen köpte jag bara så här vanliga pennor liksom. Fyra stycken. Sen köpte jag ett sudd. Jag behöver sudd. Eftersom att jag började på slut på sudd. Typ. Så det var bara att jag köpte ett. Sen köpte jag en stiftpenna och den har en blå grej. Jag har inte haft stiftpenna på väldigt, väldigt länge. Och jag tycker om att ha stiftpenna eftersom att det är bra. Så den. Det kanske står hur mycket det kostade. Sen var jag inne på min absoluta favoritaffär. Och det är New Yorker. Jag köpte bland annat mina fluffiga koftor med öron. Jag har en väst. En svart väst. Och nej, det är inte såna här koftar. Koftor. Igen, det är så här. Utan jag köpte en tröja från samma. För den där var från FB Sister. Ja, typ. Och det var då den här tröjan som jag köpte. För jag köpte en tröja. Och den heter den. Jag älskar den. I. Det ska jag se. Jag hade tänkt köpa en till. Fast den var lite så här typ hål. För jag gillar typ att det står typ så här siffror på och så. Och sen bara älskar bakgrunden. Ja, jag älskar den. Och den kostade... den skulle kosta 129. Fast de hade typ höjt priset 149. Alltså 150 typ. 149.00. Och jag fick i påsen typ en rabatt. Som, eller så här, typ 20% rabatt. Till imorgon. Så de måste åka ner det. Dit igen för att få rabatt. Så. Jag fick en rabatt. Ni kanske vet att jag har. Den här ser på den. Den är jättegammal. Den är jättedålig. För den här jag köper på Buttericks. Om ni tänker köpa en skateboard, köp inte på Buttericks. Eftersom att det är en så här. Man kan köpa Halloween kostymer och Halloween smycken och så. Lite så här typ festgrejer. Och där köpte jag en skateboard när jag var liten för 500 kronor, vilket jag ångrar lite, eller då skulle jag inte köpt det här. Men den ser ut så här och den är jättedålig för den kan jag inte svänga med, svänga eller styra den. Så jag var inne på Stadium och köpte en pennyboard! Jag ville ha en pennyboard, inte en skateboard för jag tycker pennyboard är snyggare. Och jag köpte i blå. Det fanns andra nyanser av blå. Och jag gillade den här mörkblåa. De fanns lite ljusare. Och de ljusblå skulle ha haft så här orange hjul. Fast jag vill ha lite mönstrade. Och jag har faktiskt redan köpt den här. Så jag kommer inte typ testa videon när jag testar den här. Och köpa den här första gången. För jag har redan gjort det. Jag körde runt i området. På uppförsbackar. Och nedförsbackar. Okej, de var inte så här branta men... Typ så här branta. Okej, okay. Ni kanske hoppar. Och alltså jag älskar den. Och det är från Make It Warp. Vilket inte är det riktiga märket. Och den här går att styra med. Den, så här, när jag svänger, för jag vet hur man svänger. För jag kollar så jättemycket på videos. och då svänger den så här. Alltså den svänger sig jättebra. Ah, ja, det är fan säkert. Och jag tycker den är jättebra och jag har kört så jag kan inte visa den för att den har varit ute och därför är den lite smutsig. Medan min gamla skateboard, den hade jag knappt på utemöte och jag körde i rummet så jag har lite repor på golvet. Vilket inte är så bra. Pennyboarden kostade 400 kronor, alltså 399, fast vi använde den som en rabatt. Ja, så vi hade på Stadium så jag fick. Så vi fick det för 300 kronor, men jag kommer betala 400 kronor till mamma och pappa. Eftersom att kläder och sånt får jag gratis, eftersom att jag får inga veckopeng. Men det här
det kostar för mig. Jag har varit en superrolig dag och jag hoppas att du också har haft en superrolig dag och att du tyckte om videon. Och glöm inte att prenumerera, kommentera, gilla och dela.